Om ett pris sänks med 30 kronor så motsvarar det 5% av ordinarie pris, och jag ska beräkna då det här ordinarie priset. Om jag vet att 30 kronor är 5%, då måste 10% vara lika med 60 kronor. Och då måste 100%, som är det ordinarie priset då, vara 600 kronor. Så svar: ordinarie pris är 600 kronor.